Hej, Mattias Goldman heter jag. Jag är vd för Tankesmedjan Fores och jag är faktiskt mäktigast i hållbarhet Sverige. Och det tänkte jag att vi skulle utnyttja när vi ses på STR:s höstkonferens. För vi tillsammans, vi kan fixa grön, hållbar lönsamhet och då räddar vi planeten samtidigt. Jag ser fram emot att ses.